Tävlingsinstinkten, hockeyspelare är mycket tävlingsinriktade. Kan du berätta lite om dina erfarenheter med inom NHL och poker, hur det går till? Ja, det är väldigt, det, som jag sa, det är väldigt mycket likheter som jag inte trodde faktiskt. Jag visste, kände inte det förrän jag satt och spelade i Barcelona på ett riktigt event. Och när man sitter vid andra killar vid bordet och man är inne i en, när man spelar en hand där verkligen är, det är stora pengar, men det blir verkligen ett tävlingsmoment som är. Pulsen går upp utan att du behöver åka ner på isen eller åka allt vad du har vid banan eller få en tackling eller göra ett mål. Så har du lite samma känsla faktiskt vid pokerbordet fast man sitter still, och det är en ganska häftig känsla. Vilka är de bästa svenska hockeyspelarna på poker? Den bästa ishockeyspelaren som jag har spelat kort mot är Ulf Samuelsson. Han har nu varit tränare med vunnit Stanley Cup och varit med i landslag i många år. Alla känner till han inom hockeyvärlden, men han är en riktig poker här faktiskt. Han skulle ha passat mig för det, men satt vid samma bord. Nu spelar jag med bröderna Sedin. De har ju grymt give and go och tvillingar. Kan de utnyttja det när de spelar poker? Vi får se. De spelar lite avslappnade faktiskt när vi reser. De är säkert duktiga. Så duktiga som de är på i banan, så tror jag att de borde vara duktiga med korten också.